Du är bra Goliat. Du kan nästan allt. Men kan du göra knappnötter? Annars så får du läsa hajkboken. Sidan 14. Där finns det en konstruktion på knappnötter. Där ser man från början när man delar en nöt. Lindar runt med sytråd. Och sen sätter in en liten träbit i och får en knappnöt. Jag har tagit den här typen av nöt och så har jag delat den. Och så har jag fått den i två delar. Och sen är det helt enkelt så jag har filat upp ett litet spår på båda sidor. Och så tar jag till en tunn träskiva. Och så i det här spåren har jag lindat runt sytråd. Och så knutit ihop den ganska många varv. Och sen problemet är att i sytråden där som jag många varv får igenom träbiten. Och sen så ska man rulla den runt sytråden. Och då ser ni att den ska inte gå förbi riktigt på båda sidor. Utan då måste man böja upp den i den änden. Så. Och så ska jag visa strax. Så skjuter man helt enkelt in den här. Så att den går förbi på andra sidan. Och så vrider man ett varv till. Så. Och så drar man in den så den går förbi. Va? Och så småningom så är det här så spänt. Så att den slår tillbaka. Och slår den med en smäll. Och ni som har mindre fingrar, ni kan spela på en ända härifrån. Mina fingrar går inte i här utan jag får använda dem här uppe, va? Kan ni slå fram rytmer och kanske sjunga till? Rätt så enkelt och så bra instrument. Mm-hmm.